Thank you.
kanske. Det är bra? Ja. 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 Att det börjar bli lite vår nu. Ja, ja, det är jätteskönt väder. Ja, men faktiskt. Man märker att vindarna inte är så här jättestarka, alltså kalla. Så det är lite skönt faktiskt. Ja, det har gått rätt håll alltså. Ja, det är skönt att vi slipper den här vintern nu. Vi behöver lite sol och det. Ja, precis. Ja då.